Alex, vi är redo! Alex är på marken, vet jag, Charlie. Alex är på marken, vet jag. Snipertornet! Bakom tvåan, vid snipertornet, botten snipertorn. Han är uppe i snipertornet. Ja, vi bara chillar. Jag vet, han är vid tvåan. Bra. Fuck. Han är nere på snipertornet! Han går åt fyra! Fan jävla sol! Fuck! Men va? Nu är han hit. Okay. Pick them. Är du hit? Nej, det var...